Daniel Björnqvist, en lång skade från Varo. Nu tillbaka på planen, division 5 med BK Forward. Känslan? Ja, det är jäkligt skönt att vara tillbaka i spelform igen. Det har gått 8 veckor nu tror jag. Och, ja, det har varit stor saknad att komma tillbaka. Så det är kul, jäkligt kul. Det har både varit höftproblem och fotproblem. Är allting läkt nu? Foten ska väl i princip vara läkt. Som sagt, det har gått 8 veckor och de påstår väl att efter 8 veckor ska det ha läkt till 85%. Så att, man känner ju av att det bara är en smäll, men det är ingenting som ska hindra mig i spelet nu. Utan, det känns bra ändå. Så nu är du tillbaka i full träning och redo för division 1-spel? Ja, tillbaka i full träning och känner mig redo för division 1-spel. Absolut. Du värvades in från division 2 och Öska Ungdom. Jag har beskrivit dig som en gladiator. Är det rätt av mig eller? En gladiator vet jag inte om jag kan hålla med om. Men om du antar att du syftar på att jag är vältränad kanske. Stark och snabb. Fysisk. Explosiv. Resten får väl som du beskriver i så fall. Dina tankar går kring det. Väsby United för division 1-laget BK Forward på lördag. Är du aktuell slash redo? Det känner jag absolut att jag är. Det hoppas jag. Rent kroppsligt och fysiskt känner jag mig absolut redo. Så jag hoppas absolut på Vi ska väl säga att matchen idag mot Lillån vanns med 5-3. Du spelade ungefär 65 minuter. Du spelar både högerback, högerytter. Vart vill du konkurrera? Det känns som att ytterback är min position där jag ska konkurrera först och främst. Men sen om tränarna ser mig som en aktuell kantspelare så... Jag har inget emot det, utan det viktigaste där alla vill spela och sen vart man spelar, det är väl oväsentligt. Men ytterback är väl där jag ser mig först och främst. Då tackar jag. Tack själv.